Så här i VM-tider tänkte jag dela ut 1 000 000 kronor var till 11 olika vinnare. Vinnare som kommer att vara med i min miljonelva. Hej! Hej, är det Hanna? Ja. Jag kommer från Postkodlotteriet. Ja, jag är helt chockad. Ja. Jag är pressfotograf. Jag har gjort 7 fotbolls-VM. 7 fotbolls-VM? Ja. 94 också då? Jajamensan. Ah, men gud. Ja, ah, men vad trevligt att få komma och hälsa på er här i sommarfina Varför har du inte sagt något, mamma? Har du någon koll på var jag kommer ifrån? Ja, jag tror det. Du tror det? Postkodlotteriet. Ja. Ja, gör det. Vad står det egentligen på kuvertet? Ja, jag kan läsa att det står 1 000 000. 1 000 000 kronor? Åh, oh, herregud. Skapare. Nej. Mamma, har du sett? Mamma, det är inte sant. Det är väldigt små som nolla. Jag svimmar. Vi kan köpa hus, gubben. Vi kan köpa hus. Vad har jag vunnit? Vad är det där? Det är 1 000 000. Va? Nej. Jo, det är sant. Så jävla nice. Ja, grattis. Du är med i min miljonelva nu också, så du får en sån här matchtröja också. Det här kan inte vara sant. Det kan bara inte vara sant. Nah, där är bra. Det där är bra uppspel. Här har vi en riktig lirare. Där är just en mittback. Joho, nu kommer den igen. Bra. Jag har varit med om något helt overkligt. Det är som en dröm. Då var alla 11 spelarna i min miljonelva uttagna och jag känner mig supernöjd.